Det är vår. Det är peak kräksjuka, säger producenten också. Hoppas att det senare klingar av. Och Henrik Bitterman sitter i studion i Stockholm. Ja, tack för att jag får vara här. Gabriel Mellqvist sitter på andra sidan. Dina barn är för stora för kräksjuka. De är för stora för kräksjukan. Men sonen mässade efter förra veckans avsnitt och var lite tveksam till hur du kunde våga ifrågasätta mina kunskaper om highwaymen. Alltså du hade ju fel, men det var ju inte om menat låten, som en men inte om bandet. Ja, men du har ju rätt om väldigt mycket. Vi går vidare. Börsen, varannandagshandel, det kommer vi prata om idag. Ja. Och Kinnevik. Nu vaknar vi den 12 mars när vi spelar in det här. Då är det risk på igen. Oljepris upp över 100 och börsen var skakig. Nu har den hämtat sig i och för sig väldigt, väldigt varannandagsmarknad. Ja, det får man säga. Vi brukar ju inom ekonomijournalistiken tala gärna och ofta om just det där med varannandagshandel. Men den här gången är det på riktigt. Ja, det är väldigt dramatiska förändringar. Söndagskväll var värst. Ja. Då stack den upp. Då var ju VTI överbränt och det var 120 någonstans och nosade. Och sen måndag eftermiddag då är det nere mot 80 någonstans och letar. Ja. För då har Trump lovat snabbt krigsslut. Exakt. Och måndagen på börsen var ju fruktansvärd. Stockholmsbörsen ner 3%, va? Och sen var det uppstudsen på tisdagen. Så eftersom vi inte har någon aning om vad man ska göra så har vi frågat knattarna, eller hur? Ja, det har vi. Det har du rätt i. Vi tillfrågade vår panel med 27-åringar för att det vet ju alla ni som tittar och lyssnar att 27-åringen styr alla börsens äventyr. Martin står på min sida, säger också reducera. Han har tagit ner belåningen och sålt av portföljen. Allt utom Richard Bråses fond. Känns som att det är långt kvar tills det lugnar sig. Känns som att USA inte har koll överhuvudtaget på situationen. Och det är ju precis min syn också. Ja. Jag är fascinerad av att marknaden tar intryck av att Donald Trump säger att det är nästan klart vi har vunnit det. Jag tycker känslan är att han kastade sig in i någonting som man inte riktigt har en färdplan för. Ingen aning. Och framförallt, om USA har en plan så är det inte samma plan som Israel har i alla fall. Nej. Vilket verkar väldigt stökigt. Ja. Över till 27-åringarna. Du refererade där till Martin. Nils Kramne säger, själv behåller jag min aktieexponering, ligger väl cirka 95% investerad. Och han väntar lite på en nedgång och hoppas kunna gå upp i aktievikt. Och sen har vi Konrad. Intressant med Konrad tycker jag. Småbolag med minimal påverkan som trycks ner trots bra rapporter. Känns det som ett köpläge. Speciellt med tanke på de här flödena som jag pratat mycket om som krossat småbolagen. Exakt, som han refererar till och bland annat AP-fondernas reducering av mindre bolag. Jag sprang faktiskt på, apropå bolag och påverkan, jag sprang på Jonas Tunestål på Kastrup häromdagen i måndags. Du vet Jonas Tunestål som är vd på Scandi Standard som vi har haft som gäst här i podden. Väldigt trevlig person för övrigt. Som lyssnar på podden varje fredag eller lördag. Ja, det blev väldigt klart för här. Men så kom vi prata om det. Jag noterade då att det här var i måndags. Scandi Standards aktiekurs var ner ett par procent. Och så frågade jag liksom, ja nu är ni ner ett par procent här på grund av Iran. Ja, ja men liksom, det går rätt bra med kycklingbusiness. Det, på något sätt, ibland så gäller det att ta det där steget tillbaka och fundera på vilka är de riktiga konsekvenserna. Kommer han att sälja färre kycklingar på grund av kriget i Iran? Ja, men det är ju fullt möjligt eftersom foderpriser, gödselpriser och foderpriser kan leda till högre inputkostnader så han kanske säljer lika många kycklingar med till sämre marginal. Det är ju inte säkert att det blir så, men det är ju inte alls uteslutet. Och inflation i samhället eller en ekonomisk broms från oljepriser som går upp skulle ju kunna leda till att konsumenten också köper färre kycklingar. Lite grann, men vi snackar på marginalen. Ja, men äter man inte mindre kyckling vid en kraftig lågkonjunktur? Om det nu säger jag inte att det kommer bli en kraftig lågkonjunktur. Men jag noterar att regeringen justerade ner sin BNP-prognos, vilket är lite lustigt. Utan att gå in i detalj så kan jag fråga mig om det är liksom konstruktivt att göra prognoser i det här läget. Man inte vet någonting av vad som händer. Vi vet ju absolut ingenting. Men jag tyckte det var intressant där med Jonas Tunestål att han ville slå ett slag för
de globala megatrenderna. Vi pratar ju mycket om megatrender. Det finns för övrigt en utmärkt artikel i veckans nummer av Finansmagasinet av Niklas Ekdahl om de demografiska utmaningarna som vi står inför när folk blir äldre och inte skaffar några barn och sådär. Men en annan sån megatrend är väl antagligen de här kycklingarna. Det ligger i hans intresse. Vadå, skulle kycklingjätaren vara en megatrend? Jo, för att vi äter mer vitt kött. Ja, det är ju en trend. Det är nog en trend. Ja, det är ingen megatrend, men det är en trend. Nej, okej, men en trend då. Konrad skriver ju också att inflationen är på väg tillbaka, trots att han är positiv till småbolagen. Även innan Irankriget såg man hur jordbruksråvaror började stiga igen. Han tittar på FN råvaror och det är kul. Svårt att se lägre räntor och konsumenter som kommer tillbaka på bred front. Ja. Samuel skriver om köpläge i specifika compounders som tagit oförtjänt stryk på sistone. Ja, men det nämnde jag. Jag nämnde ju faktiskt AdNode, om man får säga. Och jag hade ett compounder-program i Börslunch också. Och de har ju fått väldigt mycket stryk. Verkligen. Och många av dem växer ju fortfarande vinstmässigt. Möjligen kan jag tycka att det är lite väl många compounders. Det verkar som att det är många compounders på gång på liksom obligationsmarknaden och i börsens kulisser också. Ja, det var väl något nytt compounderbolag som skulle ut på börsen nu, va? Med Snårskogens, vad heter det? Storskogens. Ja, med Kaplan. Ja, exakt. Ja, han och absolut. Han och HC från Odinfonder. Kul, jag vet inte om det behövs. Vi får titta närmare på det. Men Kaplan är en person man vill ha i studion. Han har en otrolig energi. Apropå favoriter, vi blir av med en. Claes Forsström ska sluta som vd för Munters. Ja, just det. Väldigt kommunikativ och trevlig börs-vd. Inte så gammal, bara 58 år och jobbat 7 år som vd. Det här stärker min gamla tes om att brintiden på vd är för lite kortare nu. Men det säger man alltid, men stämmer det? Nej, det vet jag inte. Jag tycker vi har massor med vd som har suttit det länge är en nu. megatrend. Det är en megatrend. Ja, men om man tar där runt i närheten av Munters, där har vi ju Nederman, Sven Kristensson. Han har väl suttit i vd 25 år, va? Ja, det är ju länge. Men det är väl en avvikande. Det är väl inte heller bra. Om vi tar Nibus så är det kanske ett problem med en vd som vägrar släppa taget och inte skapar liksom en återfödelse i ledningsskicket. Ja, de behöver en ny vd och vi har ju några som vi har spekulerat om. Till exempel James Agren på AQ-gruppen. Ja, eller Claes Forsström kanske. Just det. Munters. Just det. Om man nu vill gå från Munters till Niber, det kanske man inte vill. Eller Lindabs vd. Också firat många triumfer. Ska vi säga något om oljan då? Eller ska vi låta Tina säga något om oljan? Jag vill låta Tina säga något om men vi sa i manuset tidigare till vår redaktör att vi skulle först prata lite krig. Ja, men då gör vi så här. Vi har lyssnat på en massa 27-åringar. Vi kan väl lyssna på en riktig veteran i form av Joakim Paasikivi som snackar inte krig utan börs. Ja. Det är det enda att när ni pratar om här dagskurser, du pratar om minus 0,8%. För mig så går ju börserna uppåt om det inte är börskrasch eller världskrig. Är det världskrig? Nej, det är det inte. Definitivt inte än i alla fall. Nej. Ja, det var ju betryggande. Det är inte världskrig än. Nej, det är hemskt att vi kan sitta och skratta och skriva. Men det var någonting ganska fascinerande i det han säger att om det inte är liksom världskrig och elände, ja, men då går väl börserna upp. Alltid. Och så enkelt är det väl egentligen. Jag menar, världen blir ju bättre och bättre. Vi blir ofta förvånade över att börsen slår nya rekord. Men det gör ju BNP också. Ja, hela tiden. Hela tiden. Men inte råvaror. Det tycker jag är intressant. Att de går upp och ner i sidled. Nu pratar vi mycket om att oljepriset är så dyrt. Vi ska snart lyssna på en röst i frågan. Men det är liksom $100 är mycket. Den ligger ju på liksom $70-80. Låg den för 20-30 år sedan också. Ja. Och så svänger det lite grann. Men det finns ingen strukturell uppgång. Nej. Vilket innebär att det är en strukturell nedgång i oljepriset, inflationsjusterat. Men vi använder ju väldigt mycket mer olja idag. Vi är inte alls lika oljeberoende. Så en global megatrend är väl minskat oljebehov? Det är det ju om inte AI som vi pratar om så ofta leder till ökat energibehov som även leder till ökat oljebehov. Men vadå, ska vi ha någon sån här oljeraffinaderi som i Karlshamn. Karlshamn kan stå och snurra så att AI kan hjälpa oss att göra roliga bilder. Så vi kan ha datacenter. Exakt. Okej, oljan är alltså tillbaka över 100 när vi bandade här, i alla fall bränt. Och så var det ju värre i måndags. Väldigt stora ras.
6 fartyg attackerades tydligen när vi, liksom natten till torsdag. Det är väldigt svårt att förstå. Jag börjar liksom känna en informationsmatthet. 2 fartygen på irakiskt vatten och så verkar Oman ha stängt eller utrymt en hamn. Det verkar ju väldigt stökigt det här. Om man är team Trump har ingen plan så kan man ju nog tro att det håller i sig ett tag till. Och vara lite pessimistisk. Goldman Sachs skriver att oljepriserna kan gå till högre nivåer än vad de gjorde vid toppen 2008 om Hormuzsundet förblir stängt hela månaden. Och nu är vi ändå ganska långt in i mars. Så det är inte så otroligt. Den gången gick Brentoljan till $147,5. Och om vi då skulle översätta det till dagens penningvärde så ska vi ju ännu högre upp. Vi ska få en språklektion i norska också. Tina Saltvedt har kommenterat oljepriset och Hormuzsundet. Så här låter resonemanget. Så det ser vi over helgen også. Det er jo litt av årsaken til at prisene har steget såpass mye. Fordi at panelet her var også inne på dette. Hormuzstredet har selvfølgelig en stor betydning, fordi mye olje fraktes igjennom dette stredet. Men det kan rimelig lett la seg åpne så lenge det er trygt nok. Og skipstrafikken begynner å gå inn og ut. Men problemene nå er jo at denne krigføringen begynner å føre til lengre skader, altså skader på infrastruktur som raffinerier, rørledninger, havner, produksjonsutstyr, og det kan det ta tid før man får reparert. Så derfor kan også de skadene vi nå ser få en mer langsiktig følge. Stredet är sundet alltså. Ja, det är det. Vet du hur brett det är? Nej, det vet jag inte. Jag googlade det igår. 4 mil på sina håll. Så man kan simma över Hormuz? Nej, det kan ju inte riktigt. Nej. Du provar att simma 1 kilometer, det är rätt långt. Ja, det är långt, det har rätt i. Så 40 gånger det är nej. Ta tillbaka det löftet. Men det måste vara väldigt svårt att hålla det där sundet stängt. Men vi ska kanske inte låtsas som vi är analytiker vad gäller just. Men det är en intressant reflektion. Det är alltså ett brett sund så att det är svårare att försvara och liksom hålla båtar och minor borta. Men jag är förvånad över responsen på räntemarknaden vad gäller oljeprisuppgången. Man är så fokuserad på att det nu blir lite högre inflation. Och det är klart, vi kommer få några månadssiffror nu som är lite högre. Men att man också drar konsekvenserna för räntemarknadscentralbankerna kanske till och med kommer höja räntorna på grund av detta. Ja, det tycker jag är fullt rimligt. Det tycker det är helt orimligt. Alltså detta är ju förhoppningsvis en engångseffekt. Transitory. Ja, transitory. Transitory. Den är temporär för att vi får en uppstick nu i priser. Vi kommer få lite högre inflationstal. Men om 1 år är det ju borta ur statistiken. Om det inte påverkar inflationsförväntningarna så att vi agerar därefter, så ska det ju inte ha någon vidare påverkan på penningpolitiken. Men räntemarknaden har ju helt slagit bakut. Innan prisade man ju till exempel i Europa för den europeiska centralbankens vidkommande rätt hög sannolikhet för sänkning. Och nu är det 95% för en höjning redan i sommar. Väldigt intressant, väldigt rimligt tycker jag. Helt orimligt. Vi lärde oss ju av 2022 då expertkåren lät som Henrik Mitterman låter nu och sa övergående, och så blev det inte så. Nej. Jag tror man har tagit mycket intryck av det. Det är nog ett misstag i analysredskapslådan att man liksom utgår från att det blir likadant som förra krisen. Exakt så där har du ju en poäng. Ja. Men å andra sidan, $100 nu för de närmaste kontrakten, men även lite längre liksom, oljekontrakt har faktiskt prisat upp till $80 på ett halvår ut. Det kan man diskutera om det är liksom övergående eller en syn på att även oljemarknaden... Men det är fortfarande jäkligt mycket billigare än en liter mjölk. $80 för ett fat olja. Ja, 80 gånger varje dollar 10 va? Ja. Det blir 800 om min huvudräkning stämmer. Ja. Och så delar vi det med 149 liter per fat va? Vad blir det? 5-6 spänn? Ja, vad kostar en liter mjölk? 17 va? Ja, vilken sorts mjölk? Nej, men jag tänker sån... jag vet inte, Skånemejerier, Arla. Ja, men lättmjölk eller liksom lång hållbarhet. Jag dricker inte mjölk, men jag köper mjölk till min respektive och hon dricker vanlig sån här fetmjölk. Var inte det Olof Palmes motgång att han inte visste vad en liten mjölk kostade? Han hade ingen aning om vad lite mjölk kostade. Men idag går det ju inte att veta för det finns så många sorter.
Ja, kanske det. Men det var i alla fall... Liksom jag försöker rädda dig nästa gång du liksom, om du blir politiker och får frågan. Så är kontrafrågan vilken sort. Den mjölk jag tänker på, den vanliga mellan standardmjölken eller vad det heter. 3% tror jag den är. Han har aldrig åkt tunnelbana, han vet inte vad mjölk. Den 3% mjölken, jag tror den kostar 17-18 spänn. Ja. Det blir ju då 3 gånger mer än oljepriset per liter. Är inte det konstigt? Nej, men varför skulle det vara konstigt? Ja, men jag tycker ibland att vi pratar om sådana abstrakta termer som att oljepriset nu är det $80 fatet och ingen vet vad ett fat är. Men det råkar ju då vara nästan 150 liter olja. Ja, men då är det väl intressant att veta vad det kostar per liter. Inte minst för alla dessa människor som kör väldigt mycket bil. Vi har ju så mycket skatt. Jag menar, om det kostar 5-6 spänn litern så betalar man ändå 17 spänn eller vad det är på bensinmacken. Aha. Det är bara för att det är massor med skatter. Ja, men det var ju bra. Förra gången tyckte du det var så bra, för då blev inte liksom prisgenomslaget så stort. Nej, exakt. Men jag har inte något jättemot skatter på sånt som inte är bra. Men sen är det, mjölkskatten ska ju sänkas och matmomsen är en mjölkskatt. Ja, just det. Du är rätt i. Där undrar man ju lite med momsen. Är en basilika en växt eller livsmedel? Om du köper den som en planta på ICA. Ja, det tror jag är livsmedel skulle jag säga. Okay, jag tror få köper den för dess dekorativa kvalitet. Jag tycker vi efterlyser från tittare och lyssnare som är momsexperter att kanske höra av sig till bordsur. Vi måste ju starta en folkrörelse för att basilikan ska klassas som dekorativ växt. Upp till kamp för basilikan. Höjd basilikamoms. Ja. Henrik Mitterma-partiet. Exakt. Vi har pratat en del i FN Råvaror om svavelsyra. Det finns många konstiga biprodukter som man inte tänker på. Helium kan också bli ett problem. Det kan bli ett problem för TSMC i värsta fall. Det kommer ut en massa saker ur olje- och gasproduktion som du inte som man kanske inte känner till. Gödsel är en sån konstgödsel. Och det är ju lite av en repris från 2022 att vi fick höga gödselpriser som skapade matinflation också. Norska Yara är ju ett av världens största producenter faktiskt av gödselmedel och jordbruksprodukter. Har gått upp väldigt kraftigt på börsen. Nära historiska toppnivåer. Gödselpriset beror på naturgas mer än olja, men därmed påverkas liksom priset indirekt av oljepriset. Och flera amerikanska gödselaktier har också gått starkt. CF Industries och Mosaic heter 2 och så i Kanada finns en som heter Nutrien. Så där har ni 4 gödselaktier, riktiga skitaktier. Och då kan jag också tala om att The Economist idag har en intressant artikel om där man ska köpa skit. Så det passar väldigt bra ihop med det du säger. Ja, du gillar ju vuxenblöjs Essity. Ja, exakt. Men jag tänker, det är inte riktigt så de tänker i The Economist, utan de noterar att först reagerar de över det här med att många mäklarhus säger att man ska köpa kvalitetsaktier. Och det har jag också tänkt flera gånger och vi har säkert pratat om det i podden. Vad är det för dravel? Liksom, kvalitetsaktier? Ja, vad är det? Välskötta bolag. Man ska köpa dyra aktier som fortsätter bli dyrare. Men det är väl klart man ska köpa kvalitet? Eller Nej, det är väl inte så klart. Det finns så många som tycker att man ska köpa billiga aktier. Vi pratar precis om compounders och liksom stukade bolag som kommit ner. Okej, så kvalitetsaktier är liksom ögonblicksbilden? Ja, fast ögonblicksbilden går väl hand i hand med hur välskött bolaget är på längre sikt också. Alltså, Atlas Copco är väl alltid en kvalitetsaktie, för det är alltid kvalitets... Okej, jag tar tillbaka här motsatsen. Men The Economist menar då att time to buy the most rubbish stocks you can find. Och med det menar de bara reflekterar över att på sistone så är det inte så kallade kvalitetsaktier som har gått bra, utan det är tvärtom. Vilket är väldigt intressant, för man kan ju tänka sig att i sämre tider eller sådana här osäkra tider, då flyr man till de säkra hamnarna. Ja, det vore väl rimligt. Ja, jag tycker också det. Jag tänkte tvärtom, att man ska köpa alla mjukvaruaktier som har motsats fullständigt av den här AI-oron. Att det finns väldigt mycket billigt att fynda om man kan liksom göra ett kap nu när det är krigsoro. Vi tror ju ändå att kriget är övergående och man får väl säga att den här Transitory. Ja, men... Ibland undrar jag om det är konstruktivt att göra en sannolikhetskalkyl, om det hjälper. Om man tror att det är 60% chans att det inte blir, det kanske är värdelöst. Nej, jag håller med. Men du, vad håller du med om? Att det är bra eller att det är meningslöst med de där sannolikhetskalkylerna. Ja. Det var ju din kompis Paasikivi inne på också i Börslunch häromdagen. Att det är ganska menlöst. Det är ganska menlöst. The dash for trash kallar The Economist sin artikel. Apropå trash då, kan vi prata lite private credit, alltså
sunkiga krediter framförallt i USA. Nu har Morgan Stanley och Cliffwater anslutit sig till klubben utav fondförvaltare som begränsar uttag och inte låter kunderna ta ut pengar i den omfattning de vill. Det här är ju liksom, tidigare har JP Morgan också begränsat sin utlåning till private credit-fonder. Det är intressant, vi har haft en del bedrägerier och sunkiga upplägg, så har vi haft den här mjukvaruångesten som slår, där finns det tydligen mycket av den här typen av lån och låntagare. Och så kommer väl krigsoron ovanpå det på något sätt. Det är intressant att följa, jag har ju redan pratat om det förra gången, men vi har ju pratat om private equity en hel del. Private equity är dåliga på att omvärdera sina tillgångar. Det känns som att private equity äger dels en massa mjukvarubolag som kommer bli AI-dödade som har värderats ner på börsen men inte i private equity-portföljerna. Och sen känns det som att private equity har väldigt mycket finansiering av sina innehav med private credit. Alltså man köper ett bolag för Nej, det tror inte jag. Tror du inte det? Nej, men det kan vi också be våra lyssnare att mejla in om. För jag tror att de finansierar sig på ett helt annat sätt. Private credit var ju ett sätt att runda bankerna ju. Så att private credit är ju att liksom gatuköket på hörnan inte längre får något lån från banken och då tar man den från en privat aktör istället. Men det har ju uppkommit nya segment som specialiserar sig på private equity-sidan för finansiering till innehaven. Sen kanske det är en definitionsfråga om de ska ses som private credit eller inte. Det ska de inte. Ja, men då säger jag att de ska det och vi får återkomma. Jag ser i alla fall en dubbel ny risk i private equity segmentet. Jag tänker lite tvärtom, för att nu har vi väl fått lite tecken på att en del av de där bolagen som till slut ska ut faktiskt kommer ut. EQT till exempel har ju lyckats nu med att sätta några på börsen och sådär. Ja, jag undrar om det blir så mycket börsnoteringar i närtid så länge vi har den här krigsoron i och för sig. Det är sant. Men det kan ju också vara transitory. Det kan det vara. Vad tycker vi om Kinnevik? Ja, men det är ju ett riskkapitalbolag. Det är ju ett ägarbolag som har det lite jobbigt. De skulle inte kalla sig för riskkapitalbolag. Men det borde de kanske göra. Jag tror så här. Min Kinnevik-spaning, och vi kanske ska ge lite kontext, det är ju att de snart blir utköpta. Eller att de liksom letar nu på ett upplägg med ett private equity-bolag för att köpa ut skiten och slippa vara börsnoterade. Jag gissar att Kristina Stenbeck tycker att det är ganska jobbigt. Du kan berätta lite vad som har hänt. Men jag undrar om en lösning skulle kunna vara att någon Nordic Capital eller EQT-liknande går igenom portföljen, bestämmer sig för vad som är bra och värdefullt, tar ut det från börsen och städar där. Det är ganska modigt av den här blanka firman, om de nu har blankat mycket av kapitalet, och det har de väl, att blanka en aktie med så stor kassa. Ja, och en aktie med så stor rabatt får man väl säga också. Verkligen. Det finns ju redan en misstro där. Ja. Men de verkar ju ha lyckats. Blanka rapporten från ganska okända Ningi Research som tidigare gett sig på Sinch och SCA. Lyckats bra med Sinch, lyckats sämre med SCA får man väl säga. Nu hade en del ganska tankeväckande kritik tycker jag. Jag håller med. Men vad tycker vi om blanka rapporter generellt? Jag har alltid varit teamblankare, alltid tyckt att det var väldigt bra. Men när jag såg det här så reflekterade jag ju ändå att man uppenbarligen går ut med en serie anklagelser utan att ha kontaktat Kinnevik först, gissar jag. Och så sänker man kursen med 15, 16, närmare 20%. Det är någonting konstigt i det där. Ja, men liksom, man är ju väldigt noggrann på andra sidan. Alltså, banker får inte ta någon position och sen skicka ut en köprekommendation på en aktie, såklart. För det vore ju djupt omoraliskt. Men här har vi alla de här blankarna som är korta någon aktie och sen så får någon analytiker en uppgift att skriva ihop någon rapport och sen gör man allt för att marknadsföra det på sociala medier. Jag tycker det är någonting, det är någonting konstigt. Men jag gillar blankningen generellt. Alltså, det är väl jättebra att bolag ska tåla att bli granskade och få negativ kritik. Jag gillar dialogen också. Jag tycker det är roligt att man generellt pratar negativt och inte bara positivt om aktien. Men det är inte klart, det är en intressant dynamikskillnad. En bank skickar ut sin analys till alla kunder först liksom på ett bräde och sen tar man positionen. Skulle man kunna tycka att man borde göra tvärtom. De tar ju inga positioner längre. Så att... men kunderna tar väl positioner. Kunderna kan göra det, ja. Så det är påverkan i båda riktningar. En positiv analys påverkar uppåt och bankernas analytiker är ju oftast positiva. Men det är klart, att tar man positionen innan. Det skulle vara som när Christer Gardell var som störst för 20 år sedan och liksom när CVn hade gått in i Telia så liksom stack kursen med
jag minns inte hur mycket det var, men liksom kraftigt. Att man får in långa positioner som bygger positionen först, sen offentliggör den och så stiger den ännu mer. Nu har han väl inte den nu är han inte inne så mycket svenska bolag, men har väl inte samma stora prispåverkan kanske. Jo, men det tror jag han har. Folk lyssnar på honom. Ja, men det tycker jag man ska göra. Ja. Men det känns inte som att CVN går in i ett bolag och det sticker 10% på dagen. Eller? Det tror jag nästan. Ja, kanske. Vi låter det vara osagt. Ja. Han har ju lyckats, tillsammans med en del andra, lyckats väldigt bra med just det där att ta positioner och vara medialt tillgänglig. Ja. Men han gör ju också saker med bolagen. Det är ju, man kan ju argumentera att det är mer konstruktivt att gå in och ändra saker positivt och förbättra bolag istället för att trasha dem. Ja. Eller så är det konstruktivt att exponera dålig praxis, dåligt ledarskap och ibland även ruffel och båg. Det tror vi inte är fallet i Kinnevik. Kontexten är ju alltså att man kritiserar Kinnevik dels för att ha mycket mjukvara i portföljen som AI kommer att döda. Det känns ju som att det borde vara känt och inprisat innan. Men sen är det ju en närstående transaktion. Ja, den där var lite konstig. Den förstod jag aldrig riktigt. Man har alltså sålt en massa innehav till en motpart som vd Georgi Ganev har sagt sig vara ovetandes kring vilka det är som står bakom. Men fonden i fråga, man vill inte tala om vem som äger fonden eller vem som är den egentliga köparen, men det sköts utav en gammal Kinnevik-anställd. Okay. Och inte så gammal heller. Det verkar ju till och med som att köparen har krävt den här anställda, eller liksom det har ingått i transaktionen. Att en kille ska följa med över och ta hand om de här tillgångarna. Det är konstigt att man inte berättar det direkt. Sen säger Kinnevik att det här inte är en närstående transaktion, att man har följt sina egna regler. Vilka regler det riktigt är vet jag inte. Lite kladdigt får man säga. Man anklagas också för att ha lånat ut pengar för att finansiera det här köpet. Så att alltså, jag säljer min bil till dig, du får låna pengar av mig för att köpa bilen. Ja, jättebra. Och jag följer med och kör bilen också. Kinnevik har problem, alltså det är inget tvekan om den saken. Och man kan verkligen fortfarande ifrågasätta värderingen av en del av de där bolagen. Ja, det är väl en slutsats. Och det är ju anmärkningsvärt hur kraftig reaktion det blev på börsen. Att det var ner så mycket. Verkligen. Och var det 17% den dagen? Och lite glapp i svaret från Kinnevik tycker jag. Jag tycker också det är anmärkningsvärt. Det här är ju ett bolag nu där kommunikationschefen har slutat, där vdn är på väg ut och där den som styr och ställer, Kristina Stenbeck själv, när ett djupt misstroende till media och inte så gärna ger intervjuer. Och det är nog lite beklämmande i ett läge där man ska gå ut och försvara sig. Och så har man riktigt inte någon som är i position att göra det. För det finns ingen kommunikationschef, det finns en vd som har fått sparken. Och, men det är otroligt vilken liksom revolution de har gjort i Kinnevik. Styrelsen, som och säkert med vdns goda minne. Liksom, men det är ändå styrelsen som bestämmer strategin. Och hur man liksom kan ändra hela strategin från det här väldigt kloka Stenbeckska, att man har en kassako med kassaflöden och sen kan man göra roliga saker vid sidan om, till att liksom avveckla hela det. Jag tycker det är fascinerande. Men man har i alla fall en stor kassa. Möjligen kan man undra... Ja, det har man nu. Man kan ibland möjligen fråga sig om vi överskattar Jan Stenbeck ifall liksom det var så himla mycket bättre för MTG-aktien gick ju inte så bra. Millicom har vi pratat om går ju bra nu, men hade ju länge en ganska undanskymd tillvaro på börsen. Tele2 har ju också gått bättre i den nya regimen än i den gamla. Vad har vi mer? Vi har Viaplay som kommer ur den här familjen. Inte gått så jättebra heller. Det kan man inte säga. Jag tror aktien är 99% på några år. Jag vet inte vilka andra... Ja, Zalando har väl ändå på större perspektiv varit en framgångssaga får vi säga. Och Tele2 har absolut varit en kassako. Jo, Korsnäs. Och det är väl Billerud nu. Exakt, de sålde ju det till Billerud. Har väl också, det är lite tufft. Men det har ju hela branschen. Jo, tufft, men ändå med kassaflöden. Apropå kassaflöden, vi fick ett väldigt trevligt läsarmail som skriver: Hej Henrik, tack för era börssurr. Småbolagsfonder verkar gå dåligt överlag. Det senaste året, om det är tillfälligt eller inte vet jag inte, men ett års kraftgång är inte så positivt. Jag har en post i en bank småbolag sedan 2005 där jag satt in 22 000 kronor för att sköta mina farföräldrars gravar. Alltså för 20 år sedan satte de in 22 000 kronor. Jag fick mina kusiner på min fars sida att sätta in 2 000 kronor var för detta ändamål.
En vägrade, parentes, snåljåp. Under årens lopp har jag betalat cirka 1200 kronor per år för dessa gravar. För några år sedan hade jag trots detta cirka 75 000 kvar i fonden. Oj då. Ja. Cirka 67 gånger pengarna är inte så dumt. Jag gjorde då så att jag räknade ut vad 2000 kronor med 5% kumulativ avkastning skulle ge fram till dåvarande datum. Det blev cirka 4100. Alla som fortfarande levde fick då 4100 kronor. Utom snåljåpen. Parentes, han fick bara uträkningarna. Vilket straff. Nu är det i alla fall 30 000 kronor kvar. Apropå liksom att snålheten ibland bedrar visheten. Ja, men det lever jag med varje dag. Snåljåpen i hans fall, den här snåla kusinen, fick inte vara med om denna värdeuppgång och denna finansiering av gravskötseln. Men du vet ju inte vad vederbörande gjorde med pengarna istället. Nej, du menar han köpte Bitcoin. Ja. Jag tror inte det. Men liksom bara just vikten av långsiktighet kan vara lönsamt och att årlig tillväxt som Einstein utropade världens 8:e underverk. Det knyter an lite till Paasikivi-resonemanget vi började med. Låt pengarna ligga och puttra så blir det bra på sikt. Det blir bra. Det blir bra. Fast just nu blir det dåligt, tror Gabriel Mellqvist, som befarar inflation och stagflation kan vi väl dra till och med. Va? Stigande priser och lågkonjunktur samtidigt. Stagflation, då ska det ju vara stigande priser och recession helst. Ja. Alltså en tillbakagång i ekonomin. Men och fan vad jag är irriterad på ordet rekyl. Alltså, jag drev under 13 år på Dagens Industri, drev jag en hård kamp mot det här användandet av ordet rekyl. Varför det? Jo, 2 saker. Du uttalas rekyl. Rekylen? Nej. Alltså, det används i affärspress, dessvärre även av EFN, för att beskriva en rörelse. Det kan ibland vara uppåt, ibland nedåt. Ja. Men alla är jägare, och jag är ingen jägare, men jag har förstått det. Men du jagar ju avkastning. Jag jagar avkastning. Och en rekyl är ju en tillbakagång. Tillbaka. Ja. Ja, så att okej, låt oss då bara använda rekyl när det är en tillbakagång. Annars är det en uppstuds. Ja, men om börsen har gått ner, då blir en rekyl en tillbakagång från den tidigare riktningen, alltså en uppstöt. Alltså, om börsen har gått upp så kan den rekylera ner. Det ena är att vi alla använder det fel, för en rekyl är en tillbakagång. Ja, men det är ju så det används. Nej. Alltså, ett närstående mediehus hade till exempel en rubrik igår: ingen rekyl på börsen i USA. Tappade på dementin. Alltså det är helt obegripligt. Och det är det här som är mitt nästa problem. Det är att ingen läsare eller tittare vet vad det betyder. Då är det mycket bättre att tala om för läsaren eller tittaren vad det är som händer. Att det är en uppgång eller en nedgång. Punkt slut. Ja, jag tycker man kan använda olika ord för att klä språket. Och jag menar, precis, ett gevär kan du väl rikta uppåt och neråt och skjuta också. Ja, men du menar så om man har... När man står så. om man ska skjuta... Om man skjuter sig själv i foten till exempel. Skjuta sig själv i foten. Ja, då är ju rekylen uppåtgående. Exakt. Ja. Och skjuter du en fågel, vilket många jägare gör, så är rekylen nedåtgående. Jag förstår. Ja, men då tar jag tillbaka allting och hävdar motsatsen. Men jag tänker mig att om nu ingen förstår vad det betyder, varför envisas Dagens Industri, som är nummer 1 på rekylanvändandet, och varför envisas vi på EFN, som är nummer 2 på rekylanvändandet, med detta uttryck? Du vill alltså se en rekyl i språkanvändandet av ordet rekyl. Exakt. Ja. Nedgång. Jag sa att regeringen hade justerat ner sin BNP. Riksbankens företagsenkät i veckan visade på att återhämtning pågår, men med stor försiktighet. Stilindex var svagt i februari, men jag var på Operabaren och åt middag i onsdags och det var full fart, och servitrisen sa att det hade varit väldigt, väldigt tyst och dött i januari och februari, men nu hade det lossnat. Var servitrisen 12 år? Nej, jag tror att man måste vara myndig för att få jobba. Ja, men okej. Men var hon en erfaren servitris? Det skulle jag säga. Okej, för att då borde hon ju veta att januari är en katastrofmånad för restauranger. Ja, det visste inte jag. Jo, det är total katastrof. Aha. Det är därför alla restauranger själva har sina events i januari, för det finns inga gäster. För att det är kallt och man är pank. Man är pank. Jag undrar om det var extra kallt i vintret i februari också. Ja, så exakt. gick man inte ut. Ja, hon sa i alla fall hade vänt. Det var min konjunkturspaning, men då håller inte den alltså. Nej.
Nej, men vad kul. Då kan vi sätta betyg 11 av 10 som Trump säger. Men nu, har du hört det? Trump har ju ändrat nu. Ett tag så sa han att men jag skulle säga det här är betyg 11 av 10. Ja. Men nu förra veckan så sa han 15 av 10. Inflation. Jag säger Det är inflation överallt. Exakt. Och så tänkte jag på det när jag åkte... Eller är det en rekyl? Jag tänkte på det när jag åkte Uber häromdagen. Så får man ju sådär, man ska sätta betyg. Och jag brukar alltid vara så nöjd och glad, så jag brukar alltid sätta 5. Liksom. Men här tyckte jag det var rätt risigt av olika skäl. Så då satte jag betyg 4. Ja, då blir de jätteupprörda. Ja, då kommer det sån här, förklara varför du är missnöjd. Ja, det där varför den 4 när vi gick i skolan? Du är ju också så pass gammal så du hade betyg 1-5, va? Ja, Ja. så... Ja, en 4 var ju helt okej. Ja, men jättebra. Jag hade varit asnöjd om jag hade fått en 4. Ja, exakt. Dessutom, jag minns ju Expressens gamla betygssystem med getingar. Där 2 är godkänt. Just det. 3 är bra. Ja. Och 4 är mycket bra och 5 ska aldrig sättas. Nej. 5 sattes i princip liksom en gång var 10:e år. Ja. Så att det är beklagligt. Inflationen Nu är är det här. liksom full pott eller inget. Det är väldigt binärt. Det är en väldigt amerikansk företeelse. Att man Exakt. alltid sätter högsta betyg. Inflationen är här. Ja. Intressant med 11 av 10. Du vet vilken film? Spinal Tap. Ja. När han vrider upp den till gitarrförstärkaren till 11. För då händer det grejer. Ja, tror gitarristen. Ja. Men journalisten frågar ju med liksom, kraften i högtalaren är väl densamma som i en annan högtalare med 10 punkter. Och där har de svårt att förstå varandra. 11 av 10. Det finns en annan Spinal Tap-allegori som är värd att damma av nu i geopolitiska tider. Och det är trummisen i Spinal Tap. Jag vet inte om du minns den här filmen i detalj. Du minns ju inte The Highwaymen särskilt bra. Återkommande tema är att trummisen dör under mystiska omständigheter plötsligt och dramatiskt. Och det känns ju lite, när Iran fick en ny ledare så tänkte jag det där är väl lite av ett Spinal Tap trummisjobb. Man kanske inte blir så långlivad. Nej. Jag undrar vad det betyder. Vi får åtminstone se det som ett misslyckande för Donald Trump som ville ha bestämmande rätt i ledarfrågan. Och där. Betyg 15 av 10. Apropå att underskatta inflationen så vill jag slå ett slag för Janne Sand som skrev en intressant krönika i Affärsvärlden där han förmedlar budskapet att vi har verkligen underskattat svensk inflation på 2010-talet och det är en av förklaringarna till att Riksbanken har bedrivit en alldeles för lätt och stimulativ penningpolitik som i sin tur har sänkt kronan. Jätteintressant artikel tycker jag också. Kan du inte förklara varför och på vilket sätt vi har underskattat inflationen? Dels massor med olika saker, men han tar upp en rolig sak som kanske många av er som lyssnar och tittar som har viktigare saker för er på dagarna har glömt bort. Det är de här kvalitetsjusteringarna som ju är lite lustiga. Att om vi kan ta en telefon, en mobil, om den kostar 1000 kronor år 1 och sen nästa år så kostar den också 1000 kronor. Då tror man att det är 0 i inflation. Men då är det kanske minus 10%. För att telefonen har blivit så mycket bättre. Ja, men det är ju intressant. Och det ligger någonting i det, men det kanske är överdrivet. Framförallt är det väl problemet att du betalar mer och mer för dina iPhones. Men det är svårt att prisjämföra dem eftersom samma modell blir billigare och billigare. En iPhone 8 blir billigare och billigare. Exakt. Men du köper ju inte en ny 8, du justerar dåligt. Exakt. Men det är intressant, då har vi ju missförstått. Och det tror jag många har i magkänslan, att det blivit dyrare och dyrare, men inflationen har inte visat det. Ja, men det är lite det är precis det Janne Sand är inne på. Och sen också tunnat ner de värsta avarterna i kvalitetsjusteringen skriver han om. Men tror ni att det värsta är bakom oss och nu så han är en av de som har varit väldigt skeptisk till Riksbanken. Men tror ni att nu är vi på rätt väg och han tror på en liten kronförstärkning fortfarande. 10,40 fick jag honom att säga någonting om. Jag är inte säker på att det ligger bakom oss. Vi fick ju faktiskt inflationsdata ifrån USA och det var precis som väntat. Och det är meningslöst med statistik nu för att oljepriserna kommer ju förändra bilden. Men dels i amerikansk inflationsdata finns det ju någon slags levnadsomkostnadsindex som är en uppskattning och ganska påhittad kan man argumentera. Dessutom sjönk priserna för begagnade bilar i USA vilket dämpar inflationen. Men konsumenterna köper ju inte en begagnad bil varje månad. Matpriserna har stigit. Ja.
Så jag tror att liksom priset på din Snickers chokladkaka är det man ska kolla på egentligen för den upplevda inflationen. Det var ju mycket fokus på ägg ett tag. Ja, det har varit en, vad ska man säga, vykortet för Trumps ekonomiska agenda på något sätt. Jag tror äggpriserna faktiskt sjunkit, jag är lite osäker, men jag tror i alla fall att matpriserna överlag har accelererat särskilt på senare tiden. Det gäller särskilt kött, kaffe och choklad. Skriver UBS i ett morgonbrev, ska källan visa till också. Det borde ju vara så att den här upplevda inflationen ändå styr inflationsförväntningarna. Den och krigsrubriker borde ju tillsammans kunna stöka till det. Det är väl den förväntningen som är det viktiga. För börjar vi anpassa oss efter det och tro på inflation, då kommer vi att gå till våra arbetsgivare och be om högre löner och de fackliga organisationerna blir mer stridslystna och allt vad det är. Plus att vi börjar acceptera det. Och acceptansen för inflation gör ju också att frisören lyfter priserna. Tror du om frisörer blir nästan så här private equity-grej? Att man stoppar ihop frisörkedjor? Ja, smart. Alltså, det kanske är rätt. Fast jag vet inte om det finns några synergier. Då ska du köpa väldigt mycket shampoo eller liksom bulkinköpa. Men det är lite intressant för Rune Andersson och Mellby Gård har ju reformerat begravningsbranschen. Alltså kistorna som de kom på var alldeles för dyra. De kommer ju ändå bara brännas upp. Ja, det liksom. förstår jag inte. Jag skulle köra papp. Eller hur? Jag håller med. Och göra något kul för pengarna istället. Ja. Det är väl mycket bättre att dina döttrar får de pengarna än att vi bränner upp någon guldkista liksom. Eller hur? Ja. Fast guld kan du ju smälta och återanvända. Ja, det är så här, jag menar inte guld då, men vad vet jag? Teak. Hasse Olsson är död. Ja. Vi pratade om honom för bara ett par avsnitt sen. Igår gick jag på operan med Johannes Holmert som jobbade länge på DI. Du träffade honom också. Ja. Han berättade om de här upplageluncherna år 2000 där en eka full med hummer serverades till personalen varje fredag ackompanjerat av champagne och nya upplagerekord. Wow. Linus Paulsson som var en mångårig andreman kan man väl säga på DI hörde ju också av sig efter förra omnämnandet av Hasse Olsson och bekräftade anekdoterna om morgonmötena på fredagar med Evert Taube och inomhusrökning i kajutan. Ja. Han var grym på att hålla koll på människor, men han trodde dock, och nu vill jag inte kritisera en person som precis har avlidit, men jag tyckte anekdoten var intressant. Han trodde att läsaren brann för skog, fastigheter och maktsfärer, men det visade sig inte stämma, för då den digitala journalistikens intåg visade att preferenserna låg någon annanstans. Och jag antar att det är anledningen till att vi ser så mycket Så blir du rik och aktietipsartiklar på ekonomisajter. Ja, det är det folk klickar på snarare än fastigheter och sfärer. Men jag kom in på DI efter honom. Ja, det gjorde väl du också? Det gjorde jag också. Ja. Men det kändes som att hans ande svävade över hela redaktionen. Och man refererade väldigt mycket till honom. Jag har aldrig jobbat på en arbetsplats där en liksom sedan länge försvunnen chef har haft en så liksom starkt levande kulturell närvaro. Och man var... fram tills nyligen så liksom jag träffade Hasse, eller jag såg Hasse återberättas med en värme. Så det är ju verkligen en publicistisk och ekonomijournalistisk portalfigur och legend som vi tar farväl. Verkligen. Vad önskar vi Hasse Olsson på andra sidan? Vi hoppas att han är väldigt nöjd med sitt liv och sin gärning, och det ska han vara otroligt stolt över. Jag vet ju inte riktigt vad som händer efter döden, men jag ska honom lycka till. Jag ska honom lycka till, och vi är övertygade om att hans familj förstår vilka fantastiska verk han har utfört. Torsten Slök lever och frodas, dansk ekonom i USA, noterar att amerikanska företag skapas mer och inte mindre än förut. Det här kopplar han samman till AI. Det är lättare, vi pratat om AI-döden för mjukvarubolag. Vem som helst kan starta ett bolag. Jag träffade nyss ett indiskt par programmerare i Södertälje som ville visa sin transkriberingsmjukvara för journalister. Aha. Det hade de gjort själva hemma i Södertälje på kvällar. Och de såg minst lika bra ut som de produkter vi använder. Det är jätteintressant, för vår redaktör, han är väldigt stolt över sin transkriberingsapp som han säkert betalar dyrt för. Ja, och nu kom
Men det är ju SAS-döden då in real life. Jag fick se det, jag tyckte det var väldigt, jag har förstått det tidigare, men nu kom de här 2 personerna och visade sitt program och det såg väldigt bra ut. Det fanns inte på svenska än, men det skulle de fixa, det skulle ta några dagar, sa programmeraren. Disruption. Disruption. 2 saker då. Vem som helst kan göra nya företag. Det skapar alltså jobb istället för att ta bort jobb, resonerar Torsten Slök. För de här företagen kommer att växa, de kommer att behöva anställda och det här är bra, inte dåligt för sysselsättningssituationen. Min invändning samtidigt är ju att det här paret från Södertälje, och jag önskar verkligen dem lycka till, jag ska testa produkten själv. Det är inte säkert att bara för att de har den bästa produkten att det blir den man köper och betalar för. Jag tror fortfarande att vanans makt och etablerade kundrelationer kommer att fortsätta vara väldigt, väldigt starkt. Men det knyter an lite till någonting som ni pratade om i Börslunch häromdagen. Att 30% av börsbolagen är upp i år, 70% är ner. Och hälften av börsens bolag gör förlust. 70% är ner, hälften gör förlust. Precis. För det är ju hälften av börsbolagen förlust. Ja, tydligen. På grund av valutan, eller är det så jämnt? Det låter ju jättekonstigt. Ja, men du har ju, vad är det? Är det 1000 bolag vi har på Stockholmsbörsen om man räknar ihop alltihop? Jaha, First North och allting. Ja. Okej, då är det förlust. Det kan jag köpa. Jag har ett bolagsintryck till som jag vill dela och det är Rickard Bråse som i sitt senaste månadsbrev konstaterar att han har blivit delägare i TIN-fonder. Vad står det i? TIN-fonder. Därför att han har köpt, nu råkar det bara bli så, det han har gjort är att han har köpt Bure-aktier. Bure äger Atle som är delägare i TIN-fonder. Jag uppfattar det snarare som någon slags ironisk passning gentemot TIN-fonder, men det Rickard Bråse var ute efter, för Bure har ju haft en svag tid på börsen. Maximal otur. Maximal otur. Men Rickard Bråse verkar vara framförallt intresserad i Mycronic. Bures aktiepost är ungefär lika stor som investmentbolagets övriga tillgångar tillsammans. Mycronic är ju ganska intressant och världsledande i sin väldigt smala nisch. Så kanske är det här ett sätt att rabattera att få komma åt en framtida vinnare. Intressant tyckte jag. De har ju många intressanta bolag får man säga i Bure. Alltså Vitrolife såklart, Yubico som ju var den stora stjärnan men vars gloria har hamnat lite på sniskan. Vår gloria har inte hamnat på sniskan, men vi kanske börjat närma oss vägs ände för det här programmet. Eller så vad tycker är det. Du? Tack för idag. Trevlig helg. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.